I ZTV-nytt ikväll, vi träffade Donna E och Donna F i The Donnas under deras Sverigebesök. Janet Jackson kommer till Sverige för att ge en konsert. Dessutom ser det såg ut under Stockholm Live Day och OK-dagen igår. Där och mer i ZTV-nytt måndag. Under Stockholm Music Week i höstas arrangerades Stockholm Live Day för första gången då ett flertal band framträdde gratis runt om i stan. Igår var det återigen dags för Stockholm Live Day som är tänkt att bli ett årligt evenemang. Igår arrangerades Stockholm Live Day för andra gången. Ett 20-tal kända och mindre kända svenska band och artister inom bland annat hiphop, rock, pop, soul och dansmusik stod på stora scenen i Kungsträdgården där man presenterade några av de bästa och färskaste akterna av idag. Evenemanget arrangerades av Export Music Sweden som har till uppgift att främja exporten av svensk populärmusik samt av Club Love som är musikläggarnas demoklubb och Vitaminic, Europas största musiksajt med försäljning och distribuering av musik via internet. På scen fanns bland andra Charlie's Magazine, EP's Trailer Park, Camilla Brink, Yvonne, Mastering Street och Yellow Fever. Det stora dragplåstret var trots allt kvällens sista band, Sahara Hot Nights.